Moberg Karlsson. Sebastian Andersson sticker. Upptäcker Moberg Karlsson det? Ja, det gör han. Han är snabb också. Han har Bergkropp med sig. Moberg Karlsson. Ja, skottfintar. Och håller i och håller i. Och så kommer nästa läge för Kalle Holmberg som skjuter i ribban. Vilken chans för IFK Norrköping att vända den här matchen. Och Moberg Karlsson gjorde det så bra i första läget. Och så höll han i lite för länge. Och så blev det inget av det där. Innan Kalle Holmberg snappar upp en andra boll. Så här nära var det.